Thank you.
exempel helikoptertransporter. En annan orsak till varför antalet fall inte sjunker är det fortsatt svåra säkerhetsläget i området i cirka 30 mil norr om storstad Goma i östra Kongo. Ett stort antal miliser härjar i det här området. Reporter Rickard Myrenberg, och det blir mer om det här i P4-världen. Vi gör en väderkort.